Godkväll internet och ledsen att jag inte hann med en sak idag i morse men nu kunde jag inte hålla mig längre för att Klarna-Sebastian, Sebastian, Sebastian har eh, han postade precis en tweet, eller ja, det är det för två timmar sedan, men han postade en tweet som eh, ja, men faktiskt får marken att skaka lite grann. Och Två saker här nu först. Eh, inte en massa Klarna-bashing i kommentarerna här, för det är inte det det handlar om, utan det handlar om det han faktiskt säger här. Och sen nummer två, det är klart att vi måste vara medvetna här om att det kan finnas en agenda i att berätta detta. Inte minst när han förklarar att AI förbättrar Klarnas vinst med 40 miljoner US dollar under 2024, beräknat. Eh, och det är ju klart att, att det är ju naturligtvis en, en sockerbit för, för investerarna. Men jag tror inte att han bluffar om de här siffrorna, för det vore nästan omöjligt att tänka sig. Och jag tror inte ens att han bluffar när han berättar varför han vill berätta detta. Nämligen att vi behöver skaka marken lite grann. För så här är det. Klarna har en AI-assistent som arbetar i deras kundtjänst och de första fyra veckorna som den har varit i drift nu så har den hanterat 2,3 miljoner kundservicechattar. Det betyder alltså att den hanterar två tredjedelar av alla deras kundserviceförfrågningar under den här perioden. Eh, kundnöjdheten, som man naturligtvis mäter hela tiden, är jämförbar med människors och det är alltså första månaden i drift. Det kommer ju bara bli bättre. va, Men Kundnöjdheten är jämförbar med mänskliga kundserviceagenter. Högre noggrannhet i svaren leder till 25 minskning av upprepade förfrågningar. Kunderna får löst sina ärenden på två minuter jämfört med tidigare 11 minuter. Den är tillgänglig dygnet runt på 23 marknader och kommunicerar på 35 språk. Arbetet som den här har utfört estimerar man motsvarar 700 heltidsanställda agenter. Och kundserviceagenter då. Och, och det låter ju naturligtvis förfärligt men Klarnas fall så har kundservicen tidigare hanterats av i genomsnitt 3000 heltidsanställda agenter hos outsourcing partners som har över 200 000 anställda. Så att just nu är det här en droppe i havet kan man väl säga och det är ju inte så att det här har lett till en massa arbetslösa kundtjänstmedarbetare i detta läget. Men vi behöver ju se det här i, i perspektiv, att det här är ju tidigt nu och om alla kunder till de här outsourcingpartnersen flyttar till Klarna motsvarande lösningar, ja då är det ju 200 000 anställda som det potentiellt handlar om kommer naturligtvis att finnas mänskliga agenter kvar. För i Klarnas fall här och i alla förekommande fall så kan du ju naturligtvis, om du inte kommer framåt med AI-agenten, så kan du ju begära att bli överlämnad till en mänsklig agent istället. Plus att vi naturligtvis behöver mänskliga kundservicespecialister specialister som håller koll på de här digitala AI-agenterna och styr upp dem och så vidare. Men, alltså vi, siffrorna här är mindblowing. Eh, Hanterar två tredjedelar av alla kundserviceförfrågningar efter en månad i drift. Kundnöjdheten är jämförbar och som sagt kommer bara öka. Högre noggrannhet. Kunderna löser sina ärenden på två minuter jämfört med tidigare elva minuter. Det här, är, det här är ju siffror som är nästan obegriplig att ta på. Jag tror att det som överraskar mig mest, det är att det är de här siffrorna man ser efter bara en månad i drift. Och då är det som vi så ofta måste påminna oss själva om när vi tittar på AI och utvecklingen just nu, att det vi ser idag det kommer aldrig att bli sämre än så. Det kommer bara att bli bättre. Det är klart att vi ser blippar som vi gjorde nu med Google i bildgenerering och, och, och så vidare. Alltså det, det är klart att det kommer att gå fel emellanåt och att vi kommer att se de här felen, men de styr vi upp. Det finns en underliggande rörelse här nu, ett större momentum som inte går att bortse ifrån. Tillgängliga dygnet runt 35 språk motsvarar 700, heltidsagent, 700 heltidsanställda kundserviceagenter. De här siffrorna och det här, det måste du bara fundera på. Du måste bara liksom försöka klä det i någon slags skrud som är överförbart till din verklighet och börja fundera på vad det här kommer att betyda. Det här var En sak idag och har vi tur så ses vi imorgon bitti igen. Om jag inte har hunnit bli ersatt av, av en AI tills dess. Mm. Spännande tider.